Efter en oförändrad utveckling under hösten stiger bostadspriserna återigen i november. Det visar den senaste HOX-barometern från Value Guard. Med oss nu Johan Sandberg, mäklare på Länsförsäkringar Fastighetsförmedling. Hur skulle du summera läget på bostadsmarknaden? Vi har haft ett extremt lågt utbud den senaste tiden, vilket har gjort att den stora efterfrågan vi har ju återigen då trissat upp priserna lite ytterligare. Vi har haft ett kraftig prisuppgång under året, vilket nu har lett till en lite lugnare marknad. Inte lika mycket objekt i salu, men det som ligger ute till försäljning går ju fortsatt väldigt, väldigt bra. Och hur ser du på utvecklingen framåt? Vi har ju haft en exceptionell prisutveckling både på bostadsrätter och på villor. Är det någonting som du tror kommer komma tillbaka efter årsskiftet? Ja, det är mycket som tyder på att vi har ett uppdämt behov nu när utbudet har varit så lågt. Att det finns väldigt många som söker efter större bostäder, men även villor i Stockholmsområden och närförort. Så att vi ser positivt på det, även om vi absolut inte tror att den kraftiga prisuppgången som vi har haft kommer upprepa sig igen. Nej, men vad säger du? Skulle folk ha råd om priserna fortsätter stiga ännu mer? Bostadspriserna har ju ökat så pass kraftigt att lönenivåerna har inte alls hängt med i den ökningen i samma utsträckning. Så givetvis bör det finnas en gräns någonstans där man kommer mötas, där inte någon ytterligare ökning är möjlig på de här nivåerna som jag sett. Men sen styrs ju det hela tiden av efterfrågan, och när vi har så stor efterfrågan som vi har, så blir det begränsat utbud, så kommer priserna att trissas upp ytterligare. Mm. Vad säger du, finns det någon trigger för nästa år? Det pratas ju om en hög inflation och eventuellt stigande räntor. Ja, det finns ju alltid triggers, och jag tror att just räntenivåerna pratas det mycket om, att det kan bli en ränteförändring, och det brukar inte vara själva ränteförändringen i sig som gör skillnaden på bostadsmarknaden, utan det brukar oftast vara oron inför en ränteförändring. Så att jag tror absolut att det finns saker under nästa år som kommer göra att bostadspriserna påverkas. Kan det finnas några nya rekord som sätts under början av nästa år? Här det senaste året så har vi för första gången haft snittpriser på över 100 000 per kvadratmeter i Stockholmsområdet. Ja, det finns nog mycket saker som talar för att det kommer slås ytterligare rekord, i och med att den prisuppgången vi har haft har främst gällt större bostäder. Och när kvadratmeterpriserna på större bostäder ökas, så följer ju givetvis snittet med i snabbare takt än när kvadratmeterpriset på mindre bostäder ökar. Och det är ju främst den efterfrågan vi har. Det är stora lägenheter och även villor, radhus, som vi ser den största ökningen på under det senaste året. Mindre bostäder har inte haft samma efterfrågan, i och med att man har inte behövt studentbostäder i samma utsträckning, eller övernattningslägenheter och de bitarna. Stort tack Johan Sandberg för att du var med här i DTV. Tack, tack.